Hej, så idag är det den 3 maj och där vi springer från kameran. Nu tycker jag för många gånger nu bara random tagit med henne i mina filmer utan att fråga om lov. Vilket jag tycker är självklarhet, men hon tycker inte så roligt. Vi är här i Cartagena. Det ser ut så här på andra hållet. Någonting. Och det ligger längs den karibiska kusten i Colombia. Jag har drygt en vecka kvar tillsammans med Debbie och allting är fortfarande bara bra. Och jag hoppas ni har det bra där hemma. Så syns vi inte alls länge nu. Hej då!